Så då här, nu har det gått tätt hela, och Guttorn säger att septic är antagligen tätt. Så vi kör, här är Stovå, här är Dosse, cirka där är hem i septic. Det är antagligen ett eller annat fanskap att bli här. Kör här. Där, jag får det hejt det där. Pina det, en sån cowboyhatt uppe. Här! Vad i fan, kör det här jävels... Fy fan alltså! Fan. Kör mig inte stajkerstöv ändå här. Är han och... Vahor! Nej, pina! Helvetes drit alltså! Det skulle ha varit mig en gång! Inge öra och hejle drit det här! Forba... I fan! Kondomar med dig, pina det lejo och knajsa på dessa här kobbeturer! Forba... Ah! Ah! Ah!